Och det har blivit dags för en gammalhederlig spoilervarning här i Aktuellt. Så är det. Ni som tittar på serien The 100 kan göra något annat nu ungefär sådär en 5-6 minuter. Gör det nu, för nu ska vi nämligen analysera det öde som redan drabbat en av karaktärerna i seriens hemland, nämligen USA. Ja, det handlar om den lesbiska karaktären Lexa som nyligen dödades i serien och den proteststorm som det ledde till. Många har tröttnat på att hbtq-karaktärer allt för ofta går ett tragiskt öde till mötes. Det här skottet har lett till ett raseri bland hbtq-cineaster. Den lesbiska karaktären Lexa i det amerikanska postapokalyptiska tv-dramat The 100 dödas. Don't be afraid. You're gonna be fine. Det är inte första gången det går käpprätt åt skogen för hbtq-karaktärer i popkulturen. Historiskt har de ofta tagit livet av sig eller blivit dödade. Frågan om hbtq-karaktärers överlevnad har tidigare tagits upp. Men den här gången har missnöjet nått nya höjder efter att sociala medier flödat över av uppmaningen hbtq-fans förtjänar bättre. Kampanjen har blivit större än en Twitterstorm. Fans har även samlat in pengar till en organisation som erbjuder stöd till hbtq-ungdomar som hamnat i en livskris. Producenterna till The 100 har svarat på kritiken från fansen. Anledningen till att den lesbiska karaktären sköts till döds var helt enkelt att rollinnehavaren var upptagen med en annan produktion och inte hann med båda. Men förklaringen verkar inte ha fallit i god jord, för på sociala medier fortsätter känslorna att svalla. Starka reaktioner i USA alltså. Välkommen hit Roger Wilson. Tack så mycket. Som är programledare för P1 Kultur. Varför tror du att det är så många som har reagerat så här starkt den här gången? Det här är ju en serie som riktar sig till en tonårspublik och jag tror helt enkelt att de här lite yngre tv-tittarna, de tänker inte vänja sig vid det som vi som är lite äldre kanske har gjort. Vi kanske var mer tacksamma för att det någon gång dök upp en bög eller en flata. De vill ha någonting mer. Sen var det väldigt hypat också. Man hade gått och väntat på att det skulle bli en kyss, att det skulle bli romantik och sen tar man livet av den ena i det här paret i samma avsnitt. Det blev för mycket för dem helt enkelt. Svårt att hantera, men om man då går till själva kärnfrågan. Håller du med de som protesterar om att hbtq-personer oftare dör? Alltså det finns ju en gammal tradition som fanns inom amerikansk film sådär, från 50-60-talet. Att det var mycket så, precis som det sades i inslaget, mycket självmord och så. I tv så är det mer att man använder hbtq-personer ofta för ett speciellt syfte. De kanske ska ha en jobbig komma ut-process. De kanske ska flirta med en av huvudpersonerna. Och när de liksom har fullgjort den här uppgiften så vill man skriva ut dem ur serien. Om man tar den här The 100-exemplet, om man hade en plan för Lexa, då hade man väl sett till att den här skådespelaren var uppskriven och att man hade kontrakt med henne flera år framåt. Nu hade man väl tänkt att det skulle vara en liten fling och sen skulle det vara slut. För skulle huvudpersonen och Lexa ha ett långt förhållande i den här serien så kanske man är rädd för att det skulle bli en lesbisk serie av det hela. Men alltså, det känns ju inte direkt modernt här. Det känns inte särskilt 2016. Nej. Hur tänker filmbolagen här? Varför gör de så här? Alltså det finns nervositet. Alltså det finns ju många undantag, men det finns nervositet framförallt bland de här större tv-bolagen. Om vi tittar på streamingtjänster som Netflix eller Amazon så gör man ju precis tvärtom och skriver in transpersoner, skriver in bögar och lesbiska i massor av serier. Så det är någonting att de här streamingtjänsterna vill profilera sig, vill visa att de ligger ett steg före. Så där lever de längre? Där lever de längre, de får vara huvudpersoner. I de här stora kanalernas serier så är man ofta hänvisad till att vara birollsfigurer istället. Och hur tror du utvecklingen kommer att se ut och kommer det att slå igenom som då på de här streamingsajterna som du nämnde? En del var att en av manusförfattarna har liksom uttalat sig till fansen och varit lite så nervös. Han ska nu skriva manus till Xena the Warrior Princess, en remake av en gammal fantasy-serie. Där fanns en lesbisk fling som aldrig riktigt liksom blev fullständig. Han har nu nästan lovat att det där ska bli mycket lesbiskt. Lite att se fram emot det. Om man då tittar på den här kampanjen och protesterna nu då, så är det påsktider. Kan man
hoppas på att Lexa kommer att återuppstå nu. Det tror jag inte, men de här var ju väldigt militanta, de här fansen. Och de uppmanade ju andra att inte se på serien. Och det blev i alla fall en liten svacka redan första veckan efter Lexas död. Så att jag tror att producenterna kanske tänker sig för både 1 och 2 gånger åtminstone när det är serier som vänder sig till unga fans som har de här sociala medier. Men det blir ingen Bobby i Dallas att han helt plötsligt, eller hon dyker upp i duschen någonstans. Jag tror den här serien bygger på att man tar livet av väldigt många rollfigurer. Så skulle man börja tramsa med det där så finns det ingen återvändo, tror jag. Men framöver så blir det fler som överlever, tror du? Jag tror det. Det är en del av en större utveckling. Och jag tror faktiskt att många har blivit lite skakade av det här. Att det blev så stora reaktioner och så ilskna. Den här, som jag sa innan, den här generationen tänker inte nöja sig med några tramsiga birollsfigurer. De vill ha hela kakan. Tack så mycket, Roger Wilson, för att du kom hit. Tack.